Hallå fans, glädjer mig til at se jer. Lørdag den 23. mars klokken 13-14. Autografer med spelare. Nils hos Brian Lennmark. Säger lite. Lyngby giver. Du fattar inte riktigt där. Souvenirer kan köpes. Check Lyngbys profil på Facebook. Och ställ spörsmål till spelare med möjlighet för att vinna kampbiljetter. Tjena, tjena alla fans. Jag bjuder er välkommen till kick-off arrangemang lördag den 13. 23 mars. Klockan 13-14. Det vill vara autografskrivning. Bland andra David Boysen och Thomas Rasmussen. Nils en Brian Lemmige vil sige lidt omkring, hvordan sæsonen kommer til at gå. Nils vil give en lille vand af noget øl. Og der er trøjer, souvenirer kan købes. Maybe you should try and check Lyngbys Facebook-profil ud. Se, hvordan det hele kommer til at foregå. Mange tak.